Tjenare bloggen. Vi är nu mitt på Hudiksvalls torg och vi håller på att rigga här. Så scenen här borta. Mattias är igång och spelar redan. Och sen så här står några och sätter upp ett tält här som vi ska ha över mixbordet. Och där har vi ju Kajan, Kajberg. Tjena Daniel. Tja. Är du taggad för ikväll eller? Jättetaggad. Vad ska hända här ikväll nu då? Du, ikväll så kommer Youngsters och rockar loss här på Möljen här i Hudiksvall. Och så ska jag faktiskt ha glädjen att få dela lite Guds ord och sådär. Så att vi hoppas på mycket barn och kanske också många på ett sätt ofrivilliga gäster längs uteserveringarna. Ja, det är ju ett guldställe att stå på. Absolut. Skitbra. Ja, det är kanon. Vi kämpar vidare så får du jobba vidare med ditt tält här. Ja. Okej, hej.